doftar kärlek och hoppet blir till tro. Ännu blåser vindar som stillar sig till ro. Jag vill alltid ge dig tid att ta emot min längtan, och jag hoppas du tar vid. Jag kan ta mikrofonen, tror jag. Så, ja. Okej, det börjar tunna ut här. Nu får du komma hit igen, för det blir så tråkigt när det blir tomt här. Hörrni, nu ska vi ha en tredje variant av Spice Girls. Och de, nu ska vi se, det är Sandra Ryd, Lisa Ydlinger, Andrea Kjellman, Sara Pettersson, Sara Larsson. En stor applåd! Och alla balla hopp där bak! Jag sa alla balla hopp där bak! Aj, så. De får gå upp, nej men hej! Vet du vad? Det var någon som viskade någonting här. Vi ska sjunga ungefär så här ska vi göra nu. Ja må hon leva, ja må hon leva, ja må hon leva ut i hundrade år. Ja visst ska hon leva, ja visst ska hon leva, ja visst ska hon leva ut i hundrade år. Och när hon har levat, och när hon har levat, och när hon har levat ut i hundrade år, ja då ska hon skjutas, ja då ska hon skjutas, ja då ska hon skjutas på en skottkärra fram. En fyrfaldigt lever för Kjellman, det är inte Kjellman va, just. Hipp hipp! Hurra! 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 Och så folkets alla balla hopp! Oj, hur ska du, du aktar den fina skjortan där med jumper på, vet du. Jag kan ta hand om den till dig. Okej, då har vi Wannabe Space, heter det Spice eller Space? Spice Girls. En applåd, yes. Jag måste se vad jag vill. Good.
Det var lite dåligt där tyckte jag. Alla balla hopp! Ja, vi får kolla det sen då. Oj, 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 nu blir jag snurrig. Nu dansar jag så där igen så jag glömde bort att jag skulle vara här. Jaha. Då ska vi se vem som står på tur. Vi ska ha fram Martina Jonsson! Hon ska vara cardigans. Vad är hon här? Ja, det är hon. Hon har... Nej, det får hon inte. Ni får dem sen. Nej, men nu får vi göra det. Alltså, hörni. Jag hörde talas om att det var en som var framme i Pandora-gänget förut som också fyllde 6 år idag. Kan du komma fram också, du som fyllde 6 år idag som har varit här och sjungit? Vem är det som fyller 6 år idag? Är det du? Men kom upp här då. Det är lika bra vi sjunger här på en gång. För hon fyller också år nämligen. Hon fyller 10 år. Så nu får vi sjunga, då tar vi en sån här jättesnabba variant här. Man sjunger så här. Oh. Jag må leva, jag må leva, jag må leva ut i 100 år. Jag viskar och leva, jag viskar och leva, jag viskar och leva ut i 100 år. Och när de har levat, och när de har levat, när de har levat ut i 100 år. Jag önskar att skjutas, jag önskar att skjutas, jag önskar att skjutas på ett skott. Kärna fram ett fyrfalligt lever för jubilarerna, det blev hip hip. Hurra, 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 hurra och alla balla hopp! Jag blir alldeles svett ju. Tack ska du ha, då får du gå ner så länge du. Men du får inte gå ner, men jag kan ta din tröja så länge. Mikrofon vill du ha? Yes. Ska bli, blir den fin? Vad heter sången du ska sjunga? Loveful. Loveful. Okej. Varsågod Martina som cardigans! Dear, I fear we're facing a problem. You love me no longer, I know. And maybe there is nothing that I can do to make you do. Mama tells me I shouldn't bother, that I ought to stick to another man.
Oj, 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 oj. Tack så hemskt mycket, 10 år och allt. Det gjorde du bra, så du. Oj, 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 de är så duktiga allihop här så man blir alldeles. Men nu är jag lite spänd faktiskt här. Nu får ni att komma närmare, ni som har försvunnit bak. För nu ska vi ha en yngsta deltagaren här. Och det är Tilda Antonsson som ska vara Nordman. En stor applåd, hon är bara 4 år. Och alla balla hopp! Oh! Oj! Hej! Vill du ha någon mikrofon eller klarar du dig utan? Ja, vi var utan. Ska vi köra nu då, tycker du? Ja. Man på kepsen till och med, va? Det är små detaljer som gör att oj, nu höll det på att bli kokosbollar i hela hallen. Hon får en ny. Hon kan inte gå där med några sådana här krossade saker. Nej, du. Oj, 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 nu ska vi se vem som är på tur. Vem som ska... Alltså, de här har vi sett förut, fast inte riktigt likadana alltså. Det är med och mig, Alexandra Wilhelm och Nathalie Wig. En stor applåd så kommer de. En stor applåd, sa jag! Ja, visst! Alla balla hopp! Oh, du, mikrofon! 2, sa de sen. Det blir, går nog bra. En som är stor och en som är lite mindre. Det går nog bra, va? Jaha, är ni redo på en gång då? Då kör vi! Hejdå! Hejdå!
Oj. Men ni kunde ju denna jättebra. Fel låt, jag tyckte ni. Ja, nu drar de mig lite oense. Den ena tyckte att det var fel låt. Och den andra tyckte det var rätt. Det kanske var, men bra gjorde ni det i alla fall, eller hur? Va? Visst. Hörrni, nu börjar den här tävlingen närma sig sitt slut faktiskt. För nu är det bara två grupper kvar. Eller ja, den ena är en grupp i alla fall. Och nu ska vi ha fram Rednecks här alltså. Mm. Och det är Evelina 8 år och Pontus 8 år som ska komma här. En applåd, tack! Åh, just det! Alla bara upp! Åh, ni ser ut som några riktiga såna här cowboysar. Det är de kanske i Rednecks. Är du nervös? Ja. Ja, men det behöver du inte vara, vet du. Du har väl övat, va? Ja. Ja, men då är det lugnt, ser du. Wish You Were Here heter den här låten. Och en jätteapplån nu då, ni där bak också då! Varsågoda! We'll be right back.
Jag hade ingenting att vara nervös för. Det såg syntes tydligt det. Hörni, sista. Kan det vara Robin? Har ni väntat på Robin här? Det är Robin. Det är Robin, Sara Lind och Cecilia Karlsson. En applåd, tack! Nej men, jag tror det är Robin själv. Ni har ju likadana kläder som hon har och allt ju. Jaha, är det ni som skulle vara så där nerhukade? Ja. Så de inte startar för tidigt. Du får inte starta för tidigt, Magnus. Ja, han är med där nere. Jaha, har ni övat länge? Ja. Det går bra det här, va? Ja. Ja, det är rätt inställning. Okej, folkens jubel och en applåd. Alla bara hopp! Robin! Do you really want me? Am I really special? Taking it so easy, boys giving is unusual. If you really want me, don't make me wait too long. Respect and love is the key, just listen to my song. Hörni,
Nu blir det svårt för juryn att ta fram två stycken ur alla de här duktiga alltså. Nu har vi haft en svettig kvart vid juryn. Nu vill jag att alla ni som var med kommer och ställer er framför scenen så att ni liksom är beredda, va? Ja, visst. Och så akta så inte blomman ramlar på dig. Ja. Då är ju det väldigt spännande det här. För det första så tyckte vi ju att det var väldigt svårt att välja ut ett par stycken bara. För att ni har varit så duktiga allihopa alltså. Eller hur? Ja! Ja. Men nu var vi ju tvungna för vi har ju bara de här två priserna. Eller bara, inte så bara. Nu är det så här. På andra plats. Ja. Om jag skulle ta och gå hem nu. Nej. Alltså bara kolla så jag säger rätt namn här alltså. Det blir alldeles. På andra plats. Nu har jag fel lapp i alla fall. Är ni nyfikna? På andra plats kommer Ide Schultz, Emily Näsman, Fiskarna i haven. En stor applåd. Du får komma upp här. Jag sa en stor applåd och alla bara hopp! Ja, hur känns det? Bra. Bra. Ja, jag tyckte du var så duktig alltså. I andra pris alltså. Nu får du gå och köpa dig något snyggt på JC för 500 kronor alltså. Du var jätteduktig och du såg nästan ut som Ide Schultz själv tyckte jag faktiskt. Och jag tycker vi ger henne en jätte applåd! Och så ska vi ha fram ettan. Ja, vi har faktiskt en motivering här också nu till ettan. För ett väl genomfört uppträdande som gav ett helgjutet intryck i både mimik, känsla och rörelse. Vinnare är Cher, Veronica Andersson, Lina Axner, Erika Sagerland. If I could turn back time, kom fram! Var är ni? Jag hörde inte riktigt, alla bara hopp! Och sen är det ju så här att vi skulle ha egentligen likadana priser till allihop när ni var så du. Hej på er tjejer! Alltså nu vet jag ju inte vem som var vem här för att hon hade ju så långt ljust hår som var. Där är du. Du var ju bara tjejer alltså. Hur länge har du övat? Ja, ett tag. Ett tag? Ett år eller? Nej, inte riktigt. Nej, bara. Och ni dansa? Känns det bra? Leksaken, jag vet inte, ser lite stora ut men det finns ju bra grejer där alltså. 1000 kronor, det är inte fy skam. Ja, kan ju fixa presenter åt lillebror och sådär annars. Hörrni, vill vi höra vinnarlåten en gång till? Det är ju självklart att vi vill. Ska du ha peruken eller? Ah, hon kör utan peruk nu. Okej då. Ja, ska du lägga? Ja, du hämtar den, jag gör det. För det är bra för känslan, vet du. Ja. Okej, och så gör vi så här. Alla ni som liksom inte var ett eller tvåa, ni blev ju trea. Och det är väl värt en stor applåd åt alla balla hopp i alla fall. Alla balla hopp, hopp. Ja, nu får ni intaga positioner och så ska vi höra vinnarlåten i Kristinehamns stjärnskottstävling 1996. Chill! If I could turn back time, if I could find a way, I'd take back those words that'll hurt you, and you'd stay. I don't know why I did the things I did. I don't know why I said the things I said. Pride's like a knife, it can cut deep inside. Words are like weapons, they wound sometimes.
Nej, jag tror nog det behövs till de som bor där redan. Ja, kanske ett badplats eller något sådär. Ja, gör om det till åldringsvård, tycker jag. Lägenheter, tycker jag. För ungdomar. Det tycker jag om den faktiskt. Ja, jag inte vet jag, men en arbetskamrat av mig hade en mycket god idé. Jag tycker vi kunde göra ett nytt Madame Tussauds över all uppsagd sjukvårdspersonal. Så folk kan gå dit och se hur vi såg ut, för vi finns snart inte kvar längre. Ja, har du några idéer? Vad tycker du vi ska göra med nya Mariebergsområdet? Beställ broschyren, ring 34200, så får du vara med i vår stora idétävling.